Match på söndag. Ja, ni hoppas på det. Ja. Vi får se om isen håller. Finurliga Finspång. De är luriga. Ja. Luriga Wallberg, jag kvar eller? Han med franska efternamnet, Joakim Blebibo. Bonnevier. Ja, just det. Ja. Målkung. Hur känns det för din egen del då? Jag stängt in en balla i år. Kraftigt ut. Specialitet. Jag tror att vi kommer vinna faktiskt. Det tror jag. Ja, jag tror att vi drar det längsta strått. Ja, med. Ja. 5-1. Vad tror du matchen blir då? Jag kan tyvärr inte uttala mig om. Blir vinst? Ja. Var det skönt? För disco så blek det var då alltså. Tror du matchen blir på söndag då? Nej, då. Det vet man ju. Det här är snyggt.